Hej hej igen. Vi pratade nyss om betalningsföreläggande och handräckning. Och det vanligaste och det vi ska uppehålla oss mest vid här nu, det är alltså det fall där det finns en fordran mellan från en borgenär mot en gäldenär. Och gäldenären inte vill eller kan betala den här skulden. Om gäldenären inte vill för att man är oense om skulden, ja, då är det ju ett tvistligt ärende. Då kan man inte gå vägen via betalningsföreläggande, utan då måste man gå vägen via en domstol för att få det prövat vem som har rätt i sak. Om det är så, och det här sa jag i föregående lektion, om det är så att det inte finns en tvist om det, och det kanske är så för det mesta, alltså att borgenär och gäldenär är överens, men gäldenären har betalningssvårigheter för att man kanske har blivit av med jobbet eller något och kan inte betala sina skulder. Om det är så, då kan borgenären alltså ansöka om betalningsföreläggande hos Kronofogdemyndigheten. Om gäldenären då ändå inte betalar, då kan man gå vidare till utmätning, alltså krav på utmätning, och det är det vi ska prata lite på nu. För att man måste ju få betalt på något sätt, och det kan ju vara så att gäldenären har egendom som har ett värde som man kan sälja för att få loss pengar och på så sätt betala skulden. Gäldenären kan ju givetvis självmant göra detta, men om gäldenären inte självmant gör det, då måste man gå vägen via bestämmelserna i utsökningsbalk om så kallad utmätning. Och det är det vi ska prata om nu. Jag nämnde ett begrepp som var exekutionstitel alldeles nyss i förra lektionen, och det ska vi komma in på nu med. Vi ska inte detaljstudera den här lagen, för den är ganska mastig och så. Och det är mycket som vi inte behöver just nu. Och vi uppehåller oss vid själva penningfordran. Inte det som föll under handräckning och särskild, vanlig handräckning och särskild handräckning som vi pratade om innan. Utan penningfordran uppehåller vi oss vid här. Vi läser första kapitlet, första paragrafen, inledningen där. Denna balk är tillämplig i fråga om verkställighet av dom eller annan exekutionstitel som innefattar betalningsskyldighet. Vi kan stanna där. Alltså, att verkställa en dom eller verkställa en annan exekutionstitel, då får man gå via utsökningsbalk. En dom kan alltså ligga till grund för det. Så att finns det en domstol som har beslutat om någonting, exempelvis att beslutat i ett tvistligt ärende om en skuld, och domstol säger att jo, men borgenären har rätt, borgenären ska få betalt för den här skulden, då kan man ta den domen och så kan man gå till, vi ska se att tredje paragrafen här, sen så ser vi att det är Kronofogdemyndigheten som man vänder sig till då. Då kan man ta den domen och vända sig till Kronofogdemyndigheten och säga att nu vill jag ha betalt och jag får inte betalt av gäldenären. Jag vill att ni utmäter egendom så att jag får betalt. Och då kan man göra det. En annan exekutionstitel står det här, kan man alltså också använda sig av. Och vi ska titta på, vi sa ju det i föregående lektion, att betalningsföreläggande är en sådan exekutionstitel. Så anledningen till att man går vägen via Kronofogdemyndigheten och ansöka om betalningsföreläggande, även om det inte finns en tvist kring själva skulden, det är att om man får ett utslag om betalningsföreläggande, då kan man ta med sig det i ett krav, senare krav på att få egendom utmätt hos gäldenären. Vi tittar då, bara för att göra en koppling tydligare här till den föregående lektionen och det vi pratade om där angående betalningsföreläggande. Tredje kapitlet, exekutionstitlar, så ska vi titta på två. Det finns många exekutionstitlar som ni kan se här, men vi tittar på de två vi har pratat om. Första paragrafen, alltså tredje kapitlet, verkställighet får under de förutsättningar som anges i detta kapitel äga rum på grund av följande exekutionstitlar. Då tar vi två. Den första där, domstolsdom, alltså det vi har pratat om. Om domstol har kommit fram till någonting, då kan man ta med sig det till Kronofogden, säger nu vill jag ha betalt. Ni får vända er till gäldenären och utmäta egendom. Och när man utmäter egendom, då säger man att den här egendomen, den har ett marknadsvärde som gör att vi kan sälja den och få betalt så att borgenären kan få sina pengar. Det finns undantag från det här, det kan ni läsa här. Man kan inte ta vad som helst, utan man måste ha en skälig levnadsstandard kvar hemma. Man kan liksom inte komma hem och plocka alla kläder, och det kanske inte finns så mycket marknadsvärde i det, men
Man har till exempel rätt att ha en TV även om den kanske inte får betingat allt för högt värde. Så. Men, ja, domstolsdom kan alltså vara en exekutionstitel och så har vi åttonde punkten här, Kronofogdemyndighetens utslag eller beslut i mål om betalningsföreläggande. Där är då kopplingen också då till föregående lektion. Alltså att har man vänt sig till Kronofogdemyndigheten, fått ett utslag om betalningsföreläggande, så kan man alltså gå tillbaka till Kronofogdemyndigheten om man ändå inte får betalt och säga att nu vill jag att ni utmäter egendom. Och säljer den, tvångsvis säljer den då, det blir ju en exekutiv försäljning. Och pengarna som inbringas därifrån ska jag ha som betalning för min fordran. Ja, det är liksom grunden till varför man går till Kronofogdemyndigheten och ansöker om betalningsföreläggande. Och det är ju också följden av att man har fått en domstolsprövning och ett beslut i domstol som ger borgenären rätt. För även det är ju alltså en exekutionstitel. Mycket begrepp hit och dit och ni får läsa i boken också. Googla på de här begreppen, det är superbra att göra. Då lär man sig lite mer hur man hittar definitioner på juridiska begrepp och sådär. För det finns mycket sånt som är bra på nätet. Och sen så frågar ni mig om ni behöver hjälp med något också. Ha det gott!